I vårt virtuella labb kan vi förutsäga och analysera resultat utan att vara beroende av vare sig tid, rum eller material. Spara tid och pengar på att forska i ett virtuellt labb. Vi kan få fram resultat utan att behöva ha tillgång till verkliga produkter eller material. I den virtuella världen är vi också oberoende av tid. Tack vare det kan vi exempelvis simulera en process som kan ta flera år på några få minuter. Vi kan också stanna i tiden eller visa något i slow motion som egentligen sker oerhört snabbt i verkligheten, för att tydligare kunna analysera komplexa förlopp. I vår virtuella miljö kan vi laborera med olika parametrar, som till exempel tid, temperatur, form eller andra förutsättningar, för att på så sätt få fram det bästa resultatet. Vi har också möjlighet att se inuti en modell för att se hur materialet uppför sig på ett sätt som vore omöjligt i verkligheten. Tillgången till våra framstående material- och korrosionslabb ger oss möjlighet till att ta fram unik materialdata som vi kan använda som underlag i våra beräkningar. Labben kan dessutom verifiera de resultat som vi får ut. Det är otroligt tidseffektivt och sen så ger det en djupare materialförståelse om man kan koppla beräkningar mot experimentella resultat. Dessa tredimensionella skruvmodeller hjälper oss att förstå skruvprocessen fullt ut, vilket är en förutsättning för att utveckla framtidens skruvdragare och skruvteknik. Hos oss får du pålitliga resultat och en materialförståelse som komplement till verkliga försök. Vi är till för industrin och vi har gedigen kompetens, erfarenhet och den senaste tekniken. Vi på Sverea Kimab erbjuder forskningskompetens inom material- och korrosionsteknik.